Sverige vinner den här kvartsfinalen. Får ta sig igenom där som hände där ute. Nej, jag börjar om. Sverige vinner kvartsfinalen. Hur känns det att kunna blicka fram mot en semifinal nu? Nej, men det är såklart skönt efter vad som hände förra året. Så kvartsfinalen var väl lite som vi har snackat om innan. Så nu kan allting hända i semifinalen och det ser vi fram emot. Vad var det som gjorde att ni kunde vinna så pass komfortabelt som ni gör? Men jag tycker ändå vi spelar vårt spel och tycker ändå vi dominerar från start. Och sen spelar de lite fult här i slut, men jag tycker ändå vi hanterar det bra. Kändes som spiken i kistan kanske kom definitivt med Viktor Söderströms straff. Det är en variant ni har sett många gånger på träning förut. Jo, exakt. Han har ju den där varianten. Så han sätter den hela tiden, så han fortsätter. Vad säger du om Ryssland som motstånd nu då i semifinalen? Nej, men det ska bli otroligt roligt. Det är ett bra lag, men vi har definitivt chans. Det var en situation där framför mål som har rullats mycket i sociala medier här efteråt. Det ser ut som att ditt ben kommer upp där mellan benen på en tjeckisk spelare. Minns du lite grann av den situationen där? Ja, jag såg det i Jumotronen efter. Både domaren och tjeckiska spelaren knuffar mig bak, så det blir, jag kan inte göra så mycket där. Så hoppas han ser det. Du tappar balansen lite grann där. Ja, de knuffar ganska hårt, så jag har ingenting att göra. Så jag bara faller bak och försöker hålla balansen. Är du orolig att det kan bli någonting av det där i efterhand? Nej, alltså Adam, videocoachen, sa att de har videos på att de knuffar mig ordentligt, så förhoppningsvis inte.